redan och börjar då med målet som gjordes i den första perioden. Linköping i powerplay. Myrenberg hittade Bystedt. Filip Bystedt som gjorde 1-0 för LHC. Drygt 13 minuter in i den första perioden. Ett avslut som letade sig förbi Fredrik Dickov som annars var väldigt bra i Frölunda målet. Vi tar oss till den andra perioden när Frölunda grävde loss pucken. Det var Torell och Edström som ni ser här vände runt och så styr Carl Klingberg in 1-1 tidigt i den andra perioden. Och en skicklig styrning. Det kommer en ganska bra fart i avslutet från David Edström, jätteluftet, men Klingberg alltså målskytt till 1-1. Och Frölunda som gjorde 3 mål inom loppet av ungefär 7 minuter i den andra perioden. Här är Erik Torell som hittade Isak Hens, 2 nyförvärv i Frölunda i det samarbetet. Och Torell med en nätt lite backhandpassning och sen mer rejält då från Hens som knädoppade in 2-1 för Frölunda. Strax därefter även 3-1. Malte Strömvall i sin Frölunda debut rundade kassen och forcerade in 3-1. Så mål direkt ifrån målskytten Malte Strömvall. Det var väldigt härligt där för Frölunda. Och Strömvall såg väldigt bra ut här direkt i sin nya dress. Till den tredje perioden. Frölunda mål i powerplay. Klingbergs fina passning. Innala fortsätter leverera mål under försäsongen. Och Klingberg med både mål och assist i den här matchen. Återvändaren Klingberg alltså med en riktigt fin passning där.